Jag ska iväg och träffa Danne som är en builder. Jag heter Daniel Westlund. Jag är 19 år. Jag jobbar på Själsätra Bygg och Design AB. Ett litet företag i Tyresö som jobbar både in i stan och på Enskede. Och sådär. Jag tog studenten på yrkesplugget 2015 i somras då. En vanlig dag i mitt arbete. Går upp tidigt. Hinner knappt käka frukost. Åker till jobbet. Jobbar jättemycket. Jättetungt. Men det är jätteroligt och i slutändan av dagen så känner man alltid att man har gjort någonting bra för någon i familj och sådär. Jag jobbar som snickare i nu totalt 3 år. Eftersom att varje lov och sånt där har jag jobbat på den här firman jag jobbar nu. Och sen så gick jag ut skolan för ett år sedan så att det har bara blivit ett år typ. Jag skulle kunna rekommendera yrkesplugget till många människor. Eftersom att de som är intresserade av snickeri som jag var. Man vill vara ute på sin arbetsplats mycket. Och yrkesplugget erbjuder mycket praktik. Och det är på praktiken jag lär mig mina grejer faktiskt. Inte i skolan. Lite om husbyggnation och sådär. Regler och sådär. Men resten lär man ju sig här ute. Så det är bara att ta vara på era chanser och söka till yrkesplugget. Jag skulle definitivt vara kvar som snickare om 10 år. Och då förmodligen så har jag öppnat min egna lilla företag. Det är väl det jag strävar efter. Det är väl det många strävar efter att ha eget företag. Men det gäller att kämpa för också. Tipset till de som precis har börjat yrkesplugget är väl att kämpa stenhårt. Det är inte så mycket plugg i den skolan. Men du lär dig sjukt mycket. Så att om man bara kämpar och kämpar och kämpar så till slut så det är jättelätt att få praktikplats och lärarna hjälper till. Sen är det bara var dig själv och kämpa på så kommer det gå jättebra. Tja, jag heter Danne och jag är en builder. Tja, jag heter Danne.